var det här. Det var första segern för er båda på länge. Ja, verkligen. Det har varit efterlängtat. Hur var det att rida loppet då? För det var i frontposition hela vägen. Ja, men jag har sett han mycket. Han tuffar på och håller alltid farten. Så det känns perfekt att få bestämma själv här framme. Hur kändes han under vägen? Ja, men stark hela vägen. Och, ja, men verkligen full fart hela vägen. Det var första gången du red, va? Stämmer bra. Hur var han som häst att rida? Jätteenkel, supersnäll och ja, gör allt som man vill liksom. Stort grattis till efterlängtad seger då. Tack så mycket.